شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመጸንሕኩም حسن جز في شاملين جد سنود ورمير ሎም ድማ ከምቲ ኩሉ ግዜ ንጎንጎ ሒዝናልኩም መጽን ዝማዓልት ድኾን ቃል ሒዝና መጽና ኣለና وإذا هو بكميت من الداغلقة أودت في دنها داغن ሎም እንካፈሎ ቃል ጸጋ بقدسنا نبر بحاتيات أي ملالسني سبلي وداغنس أودي نودن فودي أتليوي هل جلسة وك إنتي سيند بزحات سبات سلت ጸጋ أملاخ زلوم رديت يجاي många personer har fel förståelse av Guds nåd. even gala sabachtuuna lo سلت ጸጋ أملاخ زلوم رديت يجاي سخونا Även finns det predikanter som har fel förståelse av Guds nåd. سمع له سبختين ناي ጸጋ سبخت قومهم كلهم Jag har även hört predikanter som är emot människor som predikar om nåden. ነገር ግን ጸጋ እንታይ ምዃኑ ምስተረዳእካ ንጸጋ ኣይትቃወሞን ኢኻ Och den dagen man förstår vad nåden innebär, det är då man slutar vara emot det. بحق ንጸጋ ብትኽክለኛ መንገዲ ዝተረድኦ ሰብ ኣብ ቅድስና ናይ ኣምላኽ ንርእሲ ይረኽባ እምበር ኣብ ሓጢኣት ኣይረኽባን እዩ Och den människa som verkligen förstår Guds nåd på rätt sätt, det är den dagen den finner sig i helgelse och inte i synd. سمع له ንጸጋ ባላንስ ክንገብረሉ ለና ጸጋ ጥራሕ ክንብል ይብልና እንተሰብ ሓጢኣት ከይላመድ ብሉ ሰባት Jag har hört att det även förkunnas att man kan inte hela tiden predika om nåden, man måste hålla balans så att människan inte ska också leva i synd. ጸጋ ናይ ሰብ ባላንስ አይደለም እዩ Nåden behöver inte någon människas balans. ጸጋ ሙሉ እዩ Nåden i sig är fullhet. ንጸጋ ብትኽክለኛ መንገዲ ስለዘይተረዳእና ይናኹም ንብል Det är för att vi inte har förstått nåden på rätt sätt, det är därför vi säger så. መጽሐፍ ቅዱስ ሮሜ 6 ከምዚ ኢሉ I Romarbrevet kapitel 6 står det så här. ካብ 13 Från vers 13. تحت ጸጋ እምበር ትሕቲ ሕጊ ስለዘይኮንኩም ሓጢኣት ኣይመልከኩምን እዩ እሞ ከም ሞይቶም ዝተንስኡ ርእስኹም ንኣምላኽ ወፊ እምበር ንኣካላትኩም ኣጽዋር ዓመፃና ሓጢኣት ኣይትግበርዎ ንኣካላትኩም ሲ ኣጽዋር ጽድቂ ንኣምላኽ ደኣ ግበርዎ ይብል Det står så här från vers 13. Ställ inte era kroppar i syndens tjänst som redskap för orättfärdigheten, utan ställ er i Guds tjänst. Ni som var döda men nu lever, ställ era kroppar i Guds tjänst som redskap för rättfärdigheten. Synden ska inte vara herre över er, för ni står inte under lagen, utan under nåden. ሪኹም ትሕቲ ጸጋ እምበር ትሕቲ ሕጊ ስለዘይኮንኩም ሓጢኣት ኣይመልከኩምን እዩ Det står att synden ska inte vara herre över er, för att ni står inte under lagen, utan under nåden. ሓጢኣት ማእሲ ዘይመልከና När är det synden inte kan vara herre över oss? ኣብ ትሕቲ ግሬስ ክንመላለስ ኮለና Det är när vi vandrar under nåden. ዘሞር ናይ ጸጋ ርድኢት ብርሃን ኣብ ህይወትኩም ብዝበዝሐ መጠን ብኡ መጠን ኣብ ትሕቲ ጸጋ ክትመላለሱ ኢኹም Ju mer ni förstår nådens och ni får ljuset uppenbarelse om det, ju mer ni kommer leva och vandra under det också. ኣብ ትሕቲ ጸጋ ብዝተመላለስኩሞ መጠን ሓጢኣት ንዓኹም ክስእነኩምን ኣባኹም ዓቕሚ ክጅምር እዩ Och med det mått ni vandrar under nåden, det är då också synden slutar vara herre över er. እቶም ብብዝሕን ኣብ ጸጋ ኣምላኽ ዝውከሉ ሰባት እሶም ሓጢኣት ኣይመልኩምን እዩ Människorna som lever verkligen under Guds nåd i stor mått, det är de som inte kan leva i synden. ምኽንያቱ ጸጋ ኣምላኽ እዩ ኣብ ቅድስና ኣምላኽ ንርእስኻ ከም ትረኽባ ዝገብረካ Och det är för att det är Guds nåd som gör att du kan finna dig själv i Guds helgelse. ጸጋ ኣምላኽ እዩ ብፍረ ጽድቂ ክትመላለስ ዝገብረካ Det är Guds nåd som gör att du kan vandra frukten av helgelse. ንምንታይ ጽድቂ ኣምላኽ ኣብ ሓድሽ ኪዳን ቀሊሉና Varför är Guds nåd lätt för oss här i Nya testamentet? ንምንታይ ንጽድቅን ንቅድስና ናይ ኣምላኽን ክንረኽቦ ብጣዕሚ ቀሊሉና Varför har det blivit lätt för oss att kunna finna Guds helgelse och Guds nåd i det här nya förbundet? ጸጋ ስለዝተገልጸ Och det är för att nåden har blivit uppenbarat. ስለዚ ሓደ ሰብ ኣብ ጸጋ ዘለዎ ርድኢት ብዛዕበየ መጠን ቅድስና ክቐለሉ ይጅምር Så med det mått en persons uppenbarelse blir förnyad om nåden, det är då helgelse blir lätt för den personen också. ብዙሕ ፍረ ጽድቂ ኸፍሪ ይጅምር Då kommer man börja få se frukten av rättfärdighet och helgelse i sitt liv också. ስለዚ ጸጋ እግዚአብሔር ኣብ ቅድስና ኣምላኽ ይንብር እምበር ኣብ ሓጢኣት ኣይመላለስን እዩ Så Guds nåd gör att du lever i helgelse och inte i synden. ናይ ሓጢኣት ዋና መልሲ ጸጋ እዩ Lösningen för synden, det är Guds nåd. ስለዚ መጽሐፍ ቅዱስ ሮሜ 5:20 ከም ዝብል ኣበሳ ምእንቲ ክዓዝዝ ሕጊ ኣተዎ ኣብቲ ሓጢኣት ዝዓዘዞ ግና ኣብኡ እቲ ጸጋ ኣዝዩ ዓዘዘ እዩ ዝብል Och det är därför i Romarbrevet kapitel 5, vers 20 står det så här. Dessutom kom lagen in för att fallet skulle bli större. Men där synden blev större, där överflödade nåden ännu mer. ንምንታይ ፍታ ሓጢኣት ዝዓዘዞ ጸጋ በዚሑ Varför blev nåden ännu mer där synden var mer?
ምኽንያቱ ካብ ሓጢኣት ከውፅእ ዝኽእል ሓይሊ ዘለዎ እንኮ ጸጋ ኣምላኽ ጥራሕ እዩ Och det är för att det endast Guds nåd som har kraften att ta ut människor från synden. ክርስትና ብጸጋ ጀሚሩ ብጸጋ ዝኽየድ ብጸጋ ዝውዳእ ህይወት እዩ Det kristna livet, den startar med nåden, man lever den i nåden, man avslutar den genom nåden. ኣብ ጸጋ ኣምላኽ ተወከሉ Så förlita er i Guds nåd. መጽሓፍ ቅዱስ ቲቶስ 2 ከምዚ ኢሉ I Titus brevet står det så ካብ här, 11 kapitel 2 från vers 11. ጸጋ ኣምላኽ ተገሊጹ እሞ ንኹሉ ሰብ እውን መድሓን ኣምፂኡ እቲ ብሩኽ ተስፋ ናይቲ ዕዙዝ ኣምላኽናን መድሓኒናን ኢየሱስ ክርስቶስ ምግላጽ ክብሪ እናተጸቤና ገፍዕን ዓለማዊ ትምኒትን ክሒድና ኣብዛ ዓለም እዚኣ ብጥንቃቐን ብጽድቅን ብኣምልኾን ክንነብር ይምህረና ኣሎ Det står så här från vers 11. Guds nåd har uppenbarats till frälsning för alla människor. Den fostrar oss att säga nej till ogudaktighet och världsliga begär och istället leva anständigt, rättfärdigt och gudsfruktigt i den tid som nu är, medan vi väntar på det saliga hoppet att vår Herre, vår stora Gud och frälsare Jesus Kristus ska träda fram i härlighet. ሪኹም ጸጋ ኣምላኽ ምስ ተገልጸስ መድሓን ኣምፂኢልዎ Det står när Guds nåd uppenbarades frälsning kom till människor. ጸጋ ክግለጽ ከሎ ኢኻ ካብዚ ኣምላኻዊ ነገር ትድሕን Det är när nåden uppenbaras du kan bli räddad från allt din mörker. ቀፂሉ ግን ጸጋ ከመይ ዓይነት ናብራ ክንነብር ከም ዝምህረና ነጊሩና Och sen berättar den vad nåden kan göra, vilket sorts av liv vi kan leva också. እቲ ጸጋ ዝምህረና ድማ ከምዚ ኢልዎ ግፍዕን ዓለማዊ ትምኒትን ክሒድና ኣብዛ ዓለም እዚኣ ብጥንቃቐን ብጽድቅን በምልኾን ክንነብር ይምህረና ኣሎ Och sen berättar den om nåden. Den fostrar oss att säga nej till ogudaktighet och världsliga begär och istället leva anständigt, rättfärdigt och gudsfruktigt i denna tid som nu är. ስለዚ ጸጋ በቲ ቅዱስን ንጹህን ፍቓድ ኣምላኽ ዝኾነ መንገዲ ክትከይድ ይምህረካን የኽእለካን Så nåden hjälper dig att leva i det fullkomliga, rena och Guds tankar för ditt liv. ኣነ ርኤ ይፈልጥን እየ ጸጋ ኣምላኽ ስለ ዝበዝሐልና ሓጢኣት ንግበር ድብሉ ሰባት Jag har inte mött människor som där Guds nåd ökar i deras liv som säger låt oss gå göra synd. በፍጹም ክኾን ኣይክእልን እዩ Det är omöjligt att det sker. ስለዚ ሰብ ጸጋ ተረዲእኒ ኢሉ ብሓጢኣት ይነብር እንድሕር ኣሎ ኮይኑ ጸጋ ይተረድኦን Så om en person tror sig ha förstått nåden och lever i synden, den personen har inte förstått vad nåden är. ስለዚ ንጸጋ ይትቃወሙ ጸጋ ንዝምህሩ ሰባት ስምዕዎም ተማሃሩሎም በኦኦም ክትልወጥ እዩ Så var inte emot Guds nåd och var inte emot människor som undervisar om Guds nåd. Lyssna istället och ta till er och väx i det. ምክንያቱ ቶም ጸጋ ዝምህሩ ኣብ ክንዲ ብሓይልኹም ብሓይሊ ኣምላኽ ከም ትነብሩ እዮም ዝገብሩ Och det är för att de som undervisar om Guds nåd, de gör istället att ni inte lever i er egen styrka utan genom Guds styrka. ጸጋ ኣምላኽ ኣብ ቅድስና ኣምላኽ ከም ትውከል ይትገብረካ Det är för att Guds nåd gör att du förlitar dig på Guds helgelse och lever i helgelse. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ኢንሻአላህ Guds frid.